Lektion 1. Förbereda hemmet. Att förbereda vårt hem är en så spännande tid. Ja, jag har häckat som en galning. Vad har du organiserat? Mestadels bebisens rum och köksutrustning. Det är så viktigt. Varje detalj spelar roll. Exakt. Jag vill att allt ska vara perfekt. Har du valt ett tema för barnkammaren? Jag tänker på ett naturtema. Det låter härligt och lugnande. Lektion 2. Tandkontroll. Han tittade på mina framtänder och mina bakre tänder. Det låter som en grundlig kontroll. Ja, han sa till mig att de bakre tänderna behöver särskild vård. Vad rekommenderade han? Mer borstning och regelbundna kontroller. Det är ett bra råd. Förebyggande är nyckeln. Absolut. Jag vill hålla mitt leende friskt. Ett ljust leende gör ett fantastiskt intryck. Jag ska se till att följa hans tips. Lektion 3. Pumpkin talk. Har du någonsin snidat en pumpa till Halloween? Ja, jag älskar att göra det. Det är så roligt att skapa ett spöklikt ansikte. Vad brukar du tälja? Jag gillar att göra traditionella jackolyktor. De ser bra ut när de är upplysta. Rätt. Ljuset inuti får dem att se levande ut. Exakt. Det ger dem en magisk glöd under natten. Lägger du till några dekorationer runt den? Ibland lägger jag löv och små ljus runt om för extra effekt. Det låter vackert. Har du en favoritpumpa-design? Lektion 4. Filosofiska tankar. Har du någonsin tänkt på hur filosofer tolkar poesi? Ja. De säger ofta att det behöver ett metaforiskt förhållningssätt. Det är intressant. Varför tror du det är det? För poesi kan uttrycka djupa känslor och idéer bortom den bokstavliga meningen. Sann. Det öppnar dörren till olika tolkningar. Exakt. Varje läsare kan hitta något unikt i verserna. Har du en favoritpoet som använder metaforer? Jag beundrar verkligen Robert Frost för hans livfulla bildspråk och djup. Han är fantastisk. Hans dikter får dig att tänka på flera nivåer. Lektion 5. Snorkeläventyr. Jag hade en intressant upplevelse när jag bestämde mig för att snorkla. Åh, verkligen. Vad hände? Jag såg så många färgglada fiskar simma omkring mig. Det låter fantastiskt. Var det din första gång? Ja, och jag var lite nervös först. Jag kan tänka mig. Men när du väl är i vattnet är det värt det. Absolut. Det kändes som att gå in i en annan värld. Jag skulle också vilja prova att snorkla. Vart tog du vägen? Jag gick till ett vackert korallrev. Utsikten var hisnande. Lektion 6. Skidäventyr.
Har du någonsin åkt skidor? Ja, jag tycker det är så spännande. Hur är det med dig? Jag älskar det också. Vissa människor åker även långa sträckor på plan mark. Det är intressant. Jag brukar föredra backarna. Backar är spännande. Men plattåkning kan vara avkopplande. Sann. Det är en annan sorts utmaning. Har du någon favoritplats för skidåkning? Jag älskar att åka skidor i bergen. Utsikten är fantastisk. Det låter perfekt för ett vinteräventyr. Lektion 7. Budgetsamtal. Hej, har du tänkt på löneerbjudandet? Ja, jag tycker att det är lite lågt för min erfarenhet. Vad föreslår du att vi ska göra? Jag skulle kunna kontra med ett högre nummer. Det är en bra idé. Vilken summa tänker du på? Kanske runt 10% mer än deras erbjudande. Det låter rimligt. Tror du att de kommer att överväga det? Jag hoppas det. Jag tror att det speglar min kompetens. Har du förberett dina skäl till ökningen? Lektion 8. Fotopassion. Gillar du att fotografera? Ja, jag älskar gatufotografering. Hur är det med dig? Jag föredrar landskapsfotografering. Det är så fridfullt. Det låter avkopplande. Har du en favoritplats? Definitivt bergen. Vyerna är hisnande. Jag kan tänka mig. Jag gillar att fånga människor i staden. Det måste vara spännande. Har du något favoritögonblick? En gång fångade jag en gatumusiker som spelade vackert. Det måste ha varit magiskt. Lektion 9. Vänskapsvärden. Hur viktiga är vänner för dig? Mycket viktigt. Goda vänner gör livet så mycket bättre. Jag håller med. Jag känner mig lyckligt lottad som har en nära grupp. Ja, de stöttar mig genom tuffa tider. Exakt. Har du känt dem länge? De flesta sedan gymnasiet. Det har varit en resa. Det är underbart. Umgås ni ofta tillsammans? När vi kan. Vi älskar spelkvällar. Låter som väldigt roligt. Jag tycker om dem också. Lektion 10. Resetips. Några tips för att boka tågbiljetter. Säker. Bestäm först din destination. Bra poäng. Vad är nästa? Leta efter erbjudanden online. Du kan spara mycket. Det är sant. Finns det specifika webbplatser du rekommenderar? Ja, jag använder ofta Trainline och Rail Europe. Stor. Hur är det med timing? Att boka i förväg brukar hjälpa. Jag kommer ihåg det. Hur är det med sista minuten erbjudanden? Lektion 11. Enkla glädjeämnen. Finner du glädje i små saker?
Absolut. Det är de små ögonblicken som gäller. Jag håller med. Som att njuta av en varm kopp kaffe. Ja. Eller titta på solnedgången efter en lång dag. De stunderna kan vara så fridfulla. Exakt. De påminner oss om att uppskatta livet. Vad mer ger dig glädje? Att lyssna på min favoritmusik lyfter alltid mitt humör. Musik är kraftfullt. Det kan ändra ditt humör direkt. Lektion 12. Bevara historia. Har du märkt hur folk värderar gamla byggnader nu? Ja. Det är fantastiskt att se respekten för historien. Jag tycker att det är viktigt att bevara vårt arv. Absolut. De berättar historier från det förflutna. Exakt. Vissa byggnader har unik arkitektur. Det gör det. Det är fascinerande att lära sig deras historia. Vilken är din historiska favoritplats? Jag älskar att besöka gamla slott. De är så stora. Slott har en så rik historia. Jag tycker också om museer. Lektion 13. Smyckeshoppning. Har du hittat några fina smycken här? Ja. Jag letar efter ett halsband. Hur är det med dig? Jag surfar bara, men jag älskar ringar. Ringar är vackra. Har du någon favoritstil? Jag föredrar vintage-designer. De har karaktär. Vintage är härligt. Jag gillar färgglada ädelstenar. De ger en snygg pop till vilken outfit som helst. Exakt. Tycker du att de är värda investeringen? Definitivt. De kan uppskatta över tid. Lektion 14. Naturens band. Har du hört talas om kopplingen till naturen? Ja. Många kulturer har djupa andliga band till landet. Det är fascinerande hur människor ser på sin miljö. Absolut. Naturen kan vara väldigt helande. Jag tycker att vi borde spendera mer tid utomhus. Jag håller med. Det hjälper till att minska stress och ge glädje. Vilka aktiviteter gillar du i naturen? Vandring är min favorit. Det är ett äventyr varje gång. Det låter bra. Jag älskar att campa under stjärnorna. Lektion 15. Politiska strävanden. Hörde du om de politiska förändringarna i Texas? Ja. Det är intressant hur ledare kommer från samhällen. Exakt. George W. Bush började sin resa där. Det gjorde han. Det visar hur lokala ledare kan resa sig. Vad tror du motiverar dem? En önskan att göra skillnad, tror jag. Det är sant. De har ofta starka gemenskapsband. Ja, och de förstår lokala frågor djupt. Jag beundrar dem som kliver upp för att leda. Lektion 16. Flygplatsnavigering.
Är du bekant med denna flygplatslayout? Lite. Det kan vara förvirrande ibland. Ja. Jag kollar alltid kartorna innan jag flyger. Bra idé. Det hjälper till att undvika stress. Vilka tips har du för att navigera? Följ skyltarna noga och be om hjälp vid behov. Det är smart. Jag gillar att komma tidigt för att utforska. Samma här. Det ger en avslappnad start på resan. Gillar du flygplatser? Lektion 17. Varaktiga tankar. Oroa dig inte. Du är alltid i mina tankar. Det är så sött. Det uppskattar jag verkligen. Jag kommer aldrig att glömma dig, oavsett vart livet tar oss. Det betyder mycket för mig. Vår vänskap är väldigt speciell. Ja, det är det verkligen. Vi har delat så många underbara minnen. Absolut. Jag uppskattar varje ögonblick vi har tillbringat tillsammans. Jag hoppas att vi kan skapa ännu fler fantastiska minnen i framtiden. Jag också. Låt oss lova att hålla kontakten oavsett vad. Definitivt. Du kommer alltid att ha en speciell plats i mitt hjärta. Lektion 18. Hotelltjänster. God morgon. Erbjuder detta hotell expressutcheckning? Ja, det gör det. Det gör det lättare att lämna. Det är så bekvämt. Hur är det med frukostalternativen? De har en buffé och rumsservice tillgänglig. Perfekt. Jag älskar att äta frukost på sängen. Det är en sådan njutning. Har du några planer idag? Jag funderar på att utforska de närliggande attraktionerna. Det låter spännande. Jag kanske går med dig om du inte har något emot det. Inte alls. Ju fler desto roligare. Lektion 19. Marknadstrender. Jag hörde att företag utforskar marknader i Asien. Ja, det är en växande möjlighet för många företag. Jag undrar vilka produkter de riktar sig till. Förmodligen teknik och konsumentvaror. De är populära. Förnuftigt. Hur är det med Sydamerika? Det är en mångsidig marknad med unika behov. Exakt. Företag måste anpassa sina strategier. Sann. Att förstå lokala kulturer är nyckeln. Jag skulle älska att lära mig mer om internationella affärer. Lektion 20. Måltidsglädje. Jag vill att vi båda ska njuta av måltiden. Jag uppskattar att du är en bra vän. Vad tycker du om att prova den nya italienska restaurangen? Det låter fantastiskt. Jag älskar pasta. De säger att deras lasagne är den bästa i stan. Jag är redan exalterad. Vilken är din favoriträtt? Jag kan aldrig motstå en god risotto. Risotto är så krämig och god. Exakt. Och vi kunde dela en efterrätt efteråt. Lektion 21. Bilar och idéer.
Har du någonsin tänkt på historien om bensindrivna bilar? Det är fascinerande. Så många uppfinnare bidrog till det. Rätt. Den första framgångsrika modellen var ett ganska genombrott. Jag läste att det fanns många utmaningar i början. Exakt. De var tvungna att övervinna tekniska problem hela tiden. Och nu har vi så avancerad teknik. Sann. Elbilar blir också populära. Det är intressant att se hur långt vi har kommit, eller hur? Ja. Framtiden ser spännande ut för transporter. Lektion 22. Astronomiska upptäckter. Visste du att en astronom stödde Copernicus syn? Ja. Det förändrade vår förståelse av universum. Hans observationer var banbrytande. De hjälpte verkligen till att driva på den vetenskapliga revolutionen. Föreställ dig hur modig han måste ha varit att dela med sig av sina idéer. Absolut. Det krävdes mycket mod då. Det är inspirerande att tänka på dessa tidiga vetenskapsmän. Deras upptäckter påverkar oss än idag. Jag älskar att lära mig om astronomi och dess historia. Lektion 23. Storleken spelar roll. Det är viktigt att komma ihåg. Vet du storleksbegränsningarna? Ja, de kan verkligen påverka dina planer. Exakt. Det är viktigt att kontrollera innan du bokar. Jag håller med. Jag hade en gång problem eftersom jag inte verifierade. Det låter frustrerande. Vad hände? Jag var tvungen att ändra hela min resplan i sista minuten. Nej då. Det måste ha varit stressigt. Det var det, men jag lärde mig min läxa. Alltid bra att dubbelkolla dessa detaljer. Lektion 24. Sömnbesvär. Det var bra, men lite rastlöst dock. Hade du svårt att sova? Ja, jag vaknade hela natten. Det är det värsta. Försökte du något för att hjälpa? Det gjorde jag, men ingenting verkade fungera. Ibland kan en varm dryck hjälpa. Det ska jag prova nästa gång. Hur är det med dig? Jag brukar lyssna på lugnande musik. Det låter som en bra idé. Lektion 25. Hemsäkerhet. Hej, har du någonsin funderat på att installera ett hemsäkerhetssystem? Jag har. Det kan spara pengar, eller hur? Exakt. Dessutom kan du anpassa den. Det är en bra poäng. Vad skulle du inkludera? Jag skulle börja med kameror och rörelsesensorer. Bra val. Smarta lås kan också vara användbara. Definitivt. De lägger till ytterligare ett lager av säkerhet. Jag älskar att vi kan ta kontroll över vår säkerhet. Det är givande att veta att vi kan göra det själva. Lektion 26. Beach Getaway. Tja, jag har undersökt några resmål. Vad sägs om en strandresa?
Det låter perfekt. Jag älskar stranden. Jag också. Att koppla av i vattnet är det bästa. Har du en specifik strand i åtanke? Jag tänkte på den där kuststaden vi älskar. Bra idé. Den har vackra vyer. Och läckra skaldjur också. Ja. Vi borde planera en resa snart. Lektion 27. Patriotiska scener. 1871 var ett vanligt ämne patriotism inom konsten. Det är intressant. Vilken typ av scener? Många skildrade historiska händelser och hjältar. De där konstverken måste ha varit väldigt kraftfulla. Det var det. De inspirerade till stolthet och enighet. Det är fantastiskt hur konst kan spegla samhället. Exakt. Konst berättar historier från det förflutna. Jag älskar att lära mig konsthistoria. Samma här. Det kopplar oss till våra rötter. Lektion 28. Tidshantering. Hur hanterar du oväntade avbrott? Jag brukar tilldela bufferttid i mitt schema. Det är smart. Det hjälper till att minska stress. Exakt. Det är viktigt att vara flexibel. Tycker du att det är lätt att anpassa sig? För det mesta. Det krävs bara övning. Jag måste jobba på den färdigheten. Du kommer att få kläm på det med tiden. Tack för rådet. Lektion 29. Reseval. Vilka länder överväger du att resa? Jag slits mellan Italien, Spanien och Frankrike. Det är alla vackra val. Jag vet. Var och en har sin unika charm. Italien är bra för historia och mat. Absolut. Och Spanien har fantastiska stränder. Frankrike är också perfekt för konst och kultur. Exakt. Det är ett så tufft beslut. Kanske kan du besöka alla tre någon dag. Lektion 30. Naturen flyr. Gillar du att spendera tid i naturen? Ja. Det är uppfriskande och föryngrande. Vilken är din favorit utomhusaktivitet? Vandring är en av mina favoriter. Det låter kul. Några minnesvärda vandringar. Jag vandrade en gång på en vacker stig med fantastisk utsikt. Jag vill gärna höra mer om det. Det var en utmanande men givande upplevelse. Naturen har alltid ett sätt att inspirera oss. Lektion 31. Hotellbokning. Hej, jag skulle vilja boka ett hotellrum. Säker. Hur många nätter planerar du att stanna? Jag behöver det i 3 nätter. Har du några rekommendationer? Ja, vi har ett härligt hotell i centrum med fantastiska bekvämligheter. Det låter perfekt. Vad är prisklassen? Det är ganska rimligt, runt $120 per natt.
Stor. Kan jag boka det nu? Naturligtvis. Jag behöver bara dina uppgifter för bokningen. Varsågod. Jag hoppas att det blir en trevlig vistelse. Lektion 32. Håll dig uppdaterad. Nära. Ja, jag har läst artiklar för att hålla mig uppdaterad. Det är bra. Vilka ämnen intresserar dig mest? Jag älskar att läsa om teknik och hälsa. De utvecklas hela tiden. Det är viktiga områden. Har du lärt dig något fascinerande på sistone? Ja, jag läste om nya hälsotrender som är ganska lovande. Intressant. Jag skulle gärna vilja höra mer om det. Säker. Det handlar om att integrera välbefinnande i våra dagliga rutiner. Låter som en utmaning, men värt det. Absolut. Små förändringar kan göra stor skillnad. Lektion 33. Rekommendationer. Ni. Några rekommendationer. Tja, det beror på din budget och vad du letar efter. Jag är öppen för förslag. Jag behöver något prisvärt men ändå trevligt. Vad sägs om ett mysigt café som erbjuder gott kaffe och bakverk? Det låter härligt. Jag älskar ett bra café. Det finns en i närheten som har en härlig atmosfär. Perfekt. Jag ska kolla upp det efter jobbet. Du kommer inte ångra det. Det är en lokal favorit. Tack för tipset. Jag är sugen på att prova det. Lektion 34. Kommunikationsproblem. Att inte kunna kommunicera i ett främmande land. Ja, det är en giltig oro, men de flesta människor förstår. Sann. Ett leende kan räcka långt, eller hur? Absolut. Allt handlar om att anstränga sig för att ansluta. Lär du dig någon gång grundläggande fraser innan du reser? Jag försöker. Det hjälper mig att känna mig mer självsäker. Samma här. Det är kul att lära sig några ord på ett annat språk. Helt klart. Det gör upplevelsen rikare. Exakt. Dessutom uppskattar lokalbefolkningen ansträngningen. Lektion 35. Dagdrömmar. Snart drev lilla Annie in och ut ur molnen och verkligheten. Det låter poetiskt. Är det från en berättelse? Ja, det är en del av en barnbok om fantasi. Jag älskar den typen av berättelser. De väcker kreativitet. Exakt. De påminner oss om att drömma stort. Vilken är din favorit barndomsbok? Jag älskade Where the Wild Things Are. Det är så fantasifullt. En klassiker. Den fångar barndomens essens perfekt. Det gör det verkligen. Vi behöver fler sådana historier idag. Lektion 36. Att anamma utmaningar. Det är andan. Anta utmaningar och nå framgång. Jag älskar det tänkesättet. Allt handlar om tillväxt, eller hur? Exakt.
Varje utmaning är en möjlighet att lära sig. Har du ett färskt exempel på det? Ja, jag tog mig an ett projekt på jobbet som verkade skrämmande. Hur gick det? Förvånansvärt bra. Det fick mig att förbättra mina färdigheter. Det är inspirerande. Jag måste påminna mig själv om det oftare. Det gör vi alla. Framgång är ofta på andra sidan av rädsla. Lektion 37. Ekonomisk återhämtning. För att återhämta farten i vår ekonomi och belöna arbetande amerikaners ansträngning och företagsamhet. Det är ett avgörande mål. Hur tror du att vi kan uppnå det? Genom att stödja småföretag och uppmuntra innovation. Absolut. De är ryggraden i vår ekonomi. Att investera i utbildning är också nyckeln. Ja, kvalificerade arbetare driver framstegen. Det hela är sammankopplat. Varje ansträngning räknas. Vi måste hålla fast vid dessa mål. Definitivt. Tillsammans kan vi göra skillnad. Lektion 38. Parfymerbjudanden. Jag har hört att det finns bra erbjudanden på parfymer. Låt oss kolla upp det. Har du någon favoritdoft? Jag älskar fräscha och blommiga dofter. De är så upplyftande. Bra val. Jag föredrar något lite varmt och kryddigt. Det låter spännande. Några märken du rekommenderar? Ja, jag avgudar nischade varumärken. De har unika dofter. Jag är alltid sugen på att testa något nytt. Perfekt. Låt oss utforska och hitta våra nästa favoriter. Jag kan inte vänta. Att handla parfymer är alltid roligt. Lektion 39. Home Sweet Home. Jag bor i ett 2-våningshus. Det är ganska rymligt. Det låter härligt. Vilken färg är den målad? Husets botten är vitmålad. Vitt ger den en så fräsch look. Vad sägs om toppen? Det är en ljusblå färg, väldigt lugnande. Jag kan tänka mig. Har du en trädgård? Ja, en liten med blommor och örter. Det låter vackert. Jag älskar trädgårdsarbete också. Det är avkopplande att tillbringa tid utomhus. Lektion 40. Naturens skönhet. John, jag kan inte vänta med att utforska naturens skönhet med dig. Anna, jag också. Naturen har en så lugnande effekt på sinnet. John, absolut. Det är något magiskt med att vara utomhus. Anna, har du funderat på vilka stigar du vill vandra först? John, ja. Jag är ivrig att besöka den där natursköna utsikten vi pratade om. Anna, det är ett bra val. Utsikten kommer att vara hisnande. John, definitivt. Dessutom är det roligt att upptäcka gömda pärlor längs vägen. Anna, jag håller med. Varje steg i naturen känns som ett äventyr. John, låt oss packa lite snacks och göra en dag av det.